I Finland har man faktiskt en särskild lösning. Nu brukar man ju i Sverige hela tiden säga att vi vill inte ha några särlösningar. Men där har man hittat ett sätt så att konstnärerna får teckna en särskild försäkring. När jag talade med en person, en miljöpartist idag, en socialförsäkring, så är man inte beredd att särbehandla konstnärer. Så då är man tillbaks till det här som vi ser centralt, konstnärerna måste få upp sin inkomst av konst. Så är det. Nu har inte Niklas replikrätt på mig här. Men det är i alla fall vad jag vet. Men jag ska väl ge plats åt mina kamrater också. Så tack att jag tror att ni missar, tyvärr svar. Missar jag tårtan idag. Det var tråkigt. Ja, det är mycket sorg. Det var inte därför jag är kit. Men det bidrog. Nej, det gjorde inte. Men du får kika på dem. Kanske syns där ute. Och så får du våran tidning att läsa istället. Ja, tack. Jättemycket. Och så är vi gärna med och peppar er. Jag tycker det är jätteroligt att ni är på oss hela tiden. Ja. Jag tror det bär frukt i slutändan. Ja. Och det är på allvar. Okej, tack så mycket.